Ciao, je vais fixer une.
Den här så blir det suger som den inte funkar. Så där. Sen ska man ha... Det här kommer aldrig funka som en riktig maskin, eller hur? Ställ batterierna, bara ställ i flaskan. Sådär, eller hur? Som ni! Helvete, vad bra alltså det där! Vet du vad som var? Det här var det, de flyttade på de där. Så de fixade en fin paketpackning också för den, att den flaskan stod i den. Sen...